Hej! Då ska vi ta och addera och subtrahera med bråk. Och de här bråken har samma nämnare. Det vill säga de kallas liknämniga bråk. För att kunna addera och subtrahera bråk så måste du ha samma nämnare. Det första exemplet. En sjättedel plus två sjättedelar. Hur många sjättedelar är det här? Jo, en. Plus de där två så blir det totalt tre stycken sjättedelar. Om du vill kan du skriva ett mellansteg, det vill säga du adderar täljarna med varandra. Vid addition och subtraktion av bråk så händer det aldrig någonting med nämnaren. Det vill säga hur många sjättedelar det är. Så det kan ju inte bråk, nämnaren ändrar ju inte. 1 plus 2, det vill säga adderar täljarna med varandra. Det här är ett mellansteg du inte behöver skriva ut. Men totalt blir det 3 sjättedelar. Det vill säga först gör du så att du räknar additionen eller subtraktionen och sen när du har fått vad det blir så kollar du att kan du förkorta det här på något sätt. Och som du ser så är 3 sjättedelar samma sak som ett halvt. Alltså det här går att förkorta med 3. 1 halvt. Det andra exemplet har jag 3 stycken hela och 1 sjättedel. Och härifrån ska jag ta bort 1 hel och 5 sjättedelar. En hel går ju enkelt att ta bort, men nu när jag ska ta bort 5 sjättedelar så jag har bara en här. Jag måste göra någonting ta härifrån också. Och för att visa det hur man gör, det vill säga jag kan låna mina 3 hela, men om jag byter ut den här ena hela och skriver den som sjättedelar istället, då har jag ju 2 stycken hela och så får jag 6, 7 stycken sjättedelar. Alltså en hel ger ju 6 stycken sjättedelar. Så 6 plus 1. Det vill säga då har jag bara 2 stycken hela kvar. Då går det lättare att jobba med täljaren eftersom den andra täljaren är större än den första. Och sen tar vi minus en hel och 5 sjättedelar. Så från det här, från mina 2 hela och 7 sjättedelar så ska jag ta bort en hel och 5 stycken sjättedelar. Så den där är fortfarande orörd, så det blir en hel kvar. Men härifrån tar jag bort 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så det blir 2 stycken sjättedelar kvar. Det var steg 1. Efter det tittar du, kan du förenkla någonting? Jo, 2 sjättedelar. Jag ser då att det här är en gemensam faktor 2. Så jag kan förenkla med 2. Så det blir en hel och en tredjedel. Lycka till med addition och subtraktion med liknämning av bråk.